Du kanske tycker att det är jobbigt att fylla i alla deltagare skilt för sig då du skapar en kalenderinbjudan. Speciellt eftersom det blir ganska många gånger du gör dessa kalenderinbjudningar. Men det finns ett enklare sätt än att lägga till dem enskilt. Och vi ska se på det nu. Vi går hit ner på sidan där vi har e-postkalender. Och som följande kommer personer. Vi ser våra kontakter här, men vi ska välja ny kontaktlista. Och här ger vi kontaktlistan ett namn. Och det är vettigt att börja kontaktlistanamnet med samma tecken. För sen då du har många grupper och ska lägga in dem i kalendern så får du fram alla listor som hör till just en viss årskurs ifall du namnger på detta sätt. Och här plockar du dem in en för en, men du gör det bara en gång. Då du är klar med listan, klicka på skapa. Vi går tillbaka till kalendern. Jag skapar en kalenderinbjudan, men istället för att plocka deltagarna enskilt så hittar jag mina listor här. Och då jag skickar så går det automatiskt till alla som jag har lagt i listan.